Ja. Ja. Passa. Passa precis faktiskt. Ja, man känner. Här är ni ju. Hallå. Jag tänkte snacka lite med. Ja, det är Silver här. Silver, fatta skägget. Ja, skit i det. Jo, det är ju, som ni känner till så ligger ju Gais jävligt risigt till igen. Som vanligt, säger en del. Ja. Men jag tänkte på en annan sak faktiskt. Skatteåterbäringen kommer ju snart. Ja, och jag menar då, det är ju pengar som man inte har räknat med ändå. Då kunde man ju till exempel lägga in hälften av de pengarna på framtidsfonden. Ja. Ja, så ni som inte vill lägga hälften, ni kan ju lägga en fjärdedel bara. Ja. Och ni som inte vill lägga en fjärdedel, ni kan ju lägga en tredjedel kanske. Ja, säger vi det. Kanon. Kommer bankgironen med här nere i underkant här sen. Bra, perfekt, hej! Nu ska det bli roligt att gå på match.